Hej! Micke Linje här per FM Sverige och det är dags för avsnitt 2 i Fallna Hänglar reser sig igen. Göteborgs-saven där vi ska försöka ta dem tillbaka till Europa. Men innan vi kör igång så vill jag bara tacka er. Hörrni, vad fina ni är. Tack för all respons, alla visningar, alla likes på första videon. Jag tycker det här kommer bli ett fantastiskt roligt äventyr och jag är jätteglad att du vill följa med. Nu är det dags för avsnitt 2, Svenska Cupen-äventyret. I förra avsnittet så lyckades vi slå ut AFC, eller ja, vi slog AFC och vann gruppen. Vilket gör att vi idag har en match emot ÖSK hemma i Svenska Cupen. Kvartsfinal va? Vinner vi den eller semi? Och vinner vi den, då är det final. Då tävlar vi plötsligt om Europaplatsen. Men nu känns det som att jag går väldigt mycket i förväg här. Innan vi ens går in på Svenska Cupen-matchen tänkte vi skulle kolla på det här. Lagrapporten. Jag kände mig lite vilsen sist. Det är lite så när man kommer till en ny klubb innan man får grepp om hur ska vi spela, vad har vi för styrkor, vad har vi för svagheter. Här får vi ju hjälp av Ferran Sibira. Tack så hemskt mycket. Blir vi bra på din svenska också Ferran. Superfint. Vad har vi för styrkor och vad har vi för svagheter egentligen? Det verkar vara fler styrkor än svagheter, vilket ju känns positivt. Men jag ser ju redan nu att några står lite i konflikt med varandra. Till exempel det här att det finns massa lovande ungdomar, det gillar jag. Men samtidigt så saknar vi kvalitet bland spelarna utanför A-laget. Men okej, hur går det ihop? Vi kollar först på vad vi är svaga på. Långa inkast, det är lite skitsamma. Grundkonditionen, det kan ju bli ett problem under en lång och tuff säsong. Saknar lite bredd på högerbacken, det håller jag med om. Saknar lite fart och lite acceleration. Ja, det kan bli ett problem, men det får vi jobba med framöver om vi vill spela lite mer tempostark fotboll. Målvakterna saknar bredd och de verkar vara lite knäppa i huvudet. Excentriska är ju ett annat ord för knäppa i huvudet. Och vi har inga pengar, men det visste vi redan. 3 miljoner kronor kvar, det finns inte mycket rum för manöver på den fronten. No shit. Uthållighet är inte ett kollektivt plus och lönebudgeten är risig också. Så det här kan ju egentligen sammanfattas då med att vi saknar fart, vi saknar bredd och vi saknar pengar. Men vad har vi då? Jo, vi är bra på att fatta beslut och vi verkar ha ett bra mittfält. Mark Hamsik är en stjärna på centralt mittfält. Oh, det har jag också lyckats lista ut. Men han är också bra på till vänster på fältet. Tackar, tackar. Det är ju där jag tänkte använda honom. Tobias Sana och Robin Söder har spelat bra ihop. Synd för Sana att han inte får vara med nu då. Hasse och August Erlingmark. Är då inte Hasse med heller. Jakob Johansson kan användas som mittback. Tack. Målvakterna kan sparka bollen. Det är ju alltid fint. Och också bra på att kasta bollen. Ja. Bra förutseende, bra koncentration. Bra när det gäller positionsspel. Målvakterna verkar bra på det mesta förutom att de är knäppa i huvudet. Det gillar vi. Målvakter får ju vara lite knäppa så länge de räddar bollen. Dribblingar, teknik, lagarbete, mod, aggressivitet. Så i princip allting som har med den mentala biten är bra. Det här känns ju, jag blir alldeles varm i magen av det här. Det här är en grupp spelare som överlag vet hur man gör mål också. Och kyliga, och bra på att skjuta, och bra på spel utan boll. Vad är det här för lag egentligen? Är det Real Madrid? Nej, det är det inte. Det är vårt IFK Göteborg och jag har inte ändrat någonting än, så jag kan inte ta åt mig äran. Men det här ser ju bra ut hörni. Svagheterna, saknar pengar, saknar snabbhet. Ja, det är lite skitsamma. Kanske inte saknar snabbhet, det behöver vi jobba med. Saknar pengar, ja, vi får väl samla ihop lite då. Men det här gjorde mig faktiskt glad. Jag ser ingen anledning att göra några ändringar än så länge. Jag tycker det laget som spelade gjorde bra ifrån sig. Var mest imponerad av Aiesh. Frågan är om vi behöver ändra Hamsiks roll, kanske ska vara en bred spelfördelare, men i så fall behöver vi ändra Jakob Johanssons roll också, då blir han nog en box-till-box mittfältare i så fall. Vi börjar som vi började förra gången och så får vi helt enkelt ta det därifrån. Och så är vi igång, hemma mot Örebro, hyggligt mycket folk som kommer, kuppen är ju hetare än vad den var för 10 år sedan i alla fall. Se om vi kan bjuda på något. Aiesh direkt. Han känns som en riktig nyckelgubbe den här säsongen. När vi ger bollen till honom. Då blir det farligt på en gång. Han gillar utmaningar. Han gillar att ta sig förbi. Och det gillar jag. Tidig hörna. Kan vi få ett mål direkt? Tackar. Nej. Eller? Kanske vi behåller bollen. Men det blir inte mer än så. Istället rullar minuterna.
på snabbt. Verkar vara lite av ett ställningskrig även om vi har bollen mest. 70% mot ÖSKs 30, men inga direkta målchanser. Nej, är väl mest bara en massa rundpassande i mitten då. Kan det vara den tråkigaste matchen någonsin? 25 minuter in, inte ett skott på mål. Där kommer ett skott på mål! Vi fick inte se highlighten. En halvtimme spelat, ett skott och det gick på mål. Två skott, båda på mål. Den här kommer Örebro. Men Sebbe där, plockar bollen, hittar Sigthorsson. Kan vi få till en sån här flygande kontring, även om vi tydligen nu saknar lite fart? Söder. Vänder åt fel håll kändes det som. Och nej, det gör han inte för han hittar Sebastian Eriksson som står perfekt placerad. Frågan är om det här är något de har tränat på efter träningarna. Smugit iväg och sagt, du, jag passar till dig, du vänder ut, sen snett bakåt så kommer jag löpande där, okej. Vänder ut och där kommer han, utan markering. Och vilket klassavslut, Sebastian Eriksson, 1-0 hemma mot ÖSK, pangstart. Bjärsa är där och plockar upp den här bollen tror jag, om han hinner ikapp den. Som sagt, vi saknar ju lite snabbhet och han kanske är orsaken till viss del. Inte vår snabbaste spelare direkt, troligen vår långsammaste. Kanske Anestis är långsammare förresten, om de två skulle ta en löptävling mot varandra. Sigthorsson skjuter utanför. Sigthorsson lär ju vara den som får sitta på bänken när Marcus Berg kommer. Tycker att han är en rätt begränsad spelare, men just nu har vi inte vansinnigt mycket alternativ. Vi kanske ska prova att spela in våran forwards-Junis lite grann också. Så här långt, även om det kanske inte är den mest fantastiska fotbollsmatchen, så är vi klart bättre. Fem skott, tre på mål. Frispark här och det är straff. Det är straff. Markhamsvik kliver fram, ska han göra mål för andra matchen i rad. Hur lång ansats tar han? Ja, halvlång. Smiskar dit den. Inte en suck för målvakten i Örebros mål. Markhamsvik, ännu en kasse för honom. Och ni sa att han skulle bli en flopp. Ha! Säger jag. Han har ju varit suverän så här långt. Halvtidsvila. Sex skott, fyra på mål. 1,11 i XG mot 0,09. Det ser bra ut, men jag vet att ni kan ännu bättre. Nej, jag är mycket nöjd. Bara jobba vidare så här. Bara jobba vidare så här. Fortsätter med vår balanserade mentalitet. Vi skulle ju kunna prova att trycka fram lite grann. Det känns som att den här matchen är vunnen. Vi ger det till den 60e minuten, sen börjar vi experimentera lite grann, tänker jag. Amsic skickar in den. Bjärsa är där. 3-0. Tack för kaffet. Nu är det här avgjort. Satan vad dålig ni är i Örebro. Eller är det vi som är bra? Tänk om det är vi som är bra. Det känns inte så. Jag vågar inte hoppas på det. Det känns som att det är Örebro som är klappkassa. Vi pausar där. Och så börjar vi experimentera lite taktiskt. Vi provar det här som jag pratade om. Vi gör Mark Hamsik till en bred spelfördelare istället. Men då gör vi samtidigt om. Nu ska ni få se. Vi vill ha en bollvinnande mittfältare där och så vill vi då istället ha en löpstark mittfältare där. Byter plats på de två. Och så bygger vi på lite av instruktionerna. Vi försöker fokusera spelet där och vi överlappar där också. Sådär då. Nu har vi tryckt på med lite granna instruktioner. Vi har nästan 40 minuter på oss att utvärdera det här. Ni som är på plan, ni får fortsätta ett tag till även om Seb, Wernbloom och Sigthorsson börjar se lite trött ut. Ni orkar en stund till. Ut och lek. Seb svarade direkt med att bli ännu tröttare. Eller fick han en smäll. Men nu får vi se om det här som händer med det här. Jag vill ju att vi ska bli lite mer bollförande tänkte jag. Jag ville inte att vi skulle släppa in ett mål. Men det var ju det som hände. Och kallar mig taktiska geniet. Allt jag rör vid blir till bajs. Walker, Karjalainen, Jake Larsson. Var det Tetti? Nej, det är Jallow menar jag. Nu då. Sigthorsson. Wernbloom. Amsika smugit in. Försöker skjuta ihjäl någon. Gick inte.
Okej, 20 kvar. Efter det här anfallet gör vi lite byten. Kan inte påstå att jag sett jättemycket av mina förändringar, men jag har inte sett sämre ut i alla fall. Erling tar fram bollen. Ernblom skulle vilja låta Marek Hamsik ha bollen lite mera för att kunna utvärdera om det är rätt roll för honom. Lite kortpassningar och Söder dubbelskjuter. Riktigt dåligt första gången, halvdåligt andra gången. Och där lämnar bollen planen. Och det är dags för lite förändringar. Seb Eriksson ser skadad ut. Vad är det med dig? Potentiell fotskada? Men det vill vi inte vara med om. In med Yahya Kalli, får han ett antal minuter. Vi ger Paka lite speltid. Sig Torsson, men vi flyttar upp Paka, han får springa och Söder får fördela boll. Sista bytet då. Simon Thern. Ger vi dig chansen istället för Hamsik. Nu kör vi. Trippelbyte. Kalli Paka. Simon Thern. Se vad det ger. Ger en felpass direkt. Men vi behåller bollen. Erling Mark Johansson. Snyggt. Uff. Boom, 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 boom. Jag funderar på att ta ut. Aj, jag är glad att jag inte gjorde det. Vilket avslut. Från 18 meter va? Sitter den som en jäkla smäck. Johansson. Det är han som får assen. Nej, det är Söder. Det var han som skulle fördela bollen. Jag sa ju det. Aiesh vänder upp och bara smaskar dit den. 4-1. Tack för kaffet Örebro. Ni kan gå hem nu. Men det kanske man har gjort, för det kommer inga fler highlights. 10 minuter kvar. De har bollen nu i och för sig. Björndal ger bort den till Värnblom. Eller Värnblom äter väl honom på hälsenorna. Söder. Värnblom passar runt ut till Kalli. Kan han få in bollen? Det kan han. Men ingen där. Det vi har haft, han är stiller. Han är en del av ledarstaben nu. Men han skulle varit på planen istället. Han har kunnat nicka in den där. Kommer Örebro? Ska de snygga till siffrorna? Nej. Får de skjuta bättre än sådär? Anna, Gersic. Men den är ju liksom så himla säker på att vi kommer vinna den här, så att jag vill mest på att den ska ta slut nu. Ska komma tillbaks lite grann. Ja, ja, visst. Kom ni. Två insläppta på två skott på mål är ju lite dåligt då, även om det var hyggliga avslut. Men det här känns som en stabil seger. Tern, hur har han hunnit bli skadad? Han har ju knappt varit inne på plan. Kalli har varit positiv sedan han kom in. Seb Eriksson var också bra i och för sig. Men känner mig ganska trygg om Seb skulle vara lite skadad. Då får Kalli spela bra för honom med speltid också. Snygga rundpassningar men ett svagt avslut. Kanske inte i vänsterbacken som ska avsluta. Erdpaka, Söder. Ut till Kalli. Kalli har fått mycket boll. Fyllt på bra också. Jakob Johansson, Aiesh. Blir nedknuffad. Bu! Får man inte göra. Avslutar matchen med en frispark. Tärn är där. Fiskar in den. Almebäck tar bort den. Här kommer Örebro igen. Men har de inget för. För där är det slut. 4-2 seger. Kassaskåpsäkert skulle jag vilja kalla det här. Sebastian Eriksson. Matchens spelare. Ja, kanske han var. Gjorde ett mål i alla fall. Hamsik, Bjärsmyr och Aiesh gjorde övriga mål. Bra lirat grabbar. Nu väntar en semifinal. Och det blir Djurgården i Svenska Cupen. Borta också. Oh, det här känns snortufft. Men jag tror att alla potentiella motståndare är riktigt tuffa. Om vi kollar på Djurgården då. 4-2-3-1. Kan det vara det de ställer upp med? Asiutin, Lögren och Larsson, Vittri och Check på varsin kant. Känns rimligt. Nyförvärven Schüller och Andersson centralt på fältet. Radetinac, Eriksson, Banda Chilufya. Han kommer gå fort och det kommer vara stenhårt jobb. Och vi kommer verkligen få bekänna färg. Djurgården har fem raka också. De slog serien i Sankt Petersburg 1-0. Mjällby, Falkenberg, Brage och Hammarby. Ja, det här blir ju garanterat det första riktiga eldprovet för oss. Och inför den här matchen har vi behövt göra
En förändring. Bjärsmyr är sliten och gammal, så in kommer Kalle Johansson. Jag tror kanske inte att det kommer påverka sådär hemskt mycket. Men i övrigt kör vi på. Och jag älskade inte hur vi såg ut efter taktiska förändringarna sist. Så vi fortsätter i samma spår som vi gjort tidigare. Med en ganska simpel taktik utan att ha hängt på allt för mycket lullul och bling. Nu får vi det första riktiga svaret på hur bra vi egentligen är. Borta mot Djurgården. Känns tufft, men inte omöjligt. Vi har ju trots allt inte förlorat än. Vore fantastiskt om den sviten kunde hålla i sig. Men här känns som ett lag på av en helt annan kaliber än de lagen vi mött tidigare. Och det blev ingen straff. Jag var orolig att det skulle bli straff där. Men det blir bara hörna. 20 sekunder in. Hur mycket problem kommer vi få av Djurgårdens yttrar egentligen? Vi får väl se. Söder springer med bollen. Har Sigthorsson där framme. Och gud vad jag längtar tills Berg kommer hem. Det är nog inte ensam om i och för sig. Chilufya, åh han är så snabb! Men vi lyckas stoppa det där. Oj, oj, oj. Jag har en dålig magkänsla. Kommer ni ihåg den här varma känslan jag hade i magen inför Örebro-matchen? Nu är den utbytt mot en lite sämre, lite mer orolig känsla. Men matchupptakten är väldigt lik. Nästan inga chanser överhuvudtaget. Jag tror inte vi bjuder på så himla mycket med den här taktiken. Balanserade mentaliteten gör nog sitt till. Tänker jag. Bara vi producerar tillräckligt framåt. Hamsik då, kan du trolla? Oh, Johansson, den hade väl kunnat få gå in. Fin passning av Hamsik. Bra skott av Johansson. Fin räddning av Vasiotin i Djurgårdsmålet. Jag ska nog försöka lägga lite tid på att få till korta hörnrutiner, tror jag. Ett par varianter. De långa hörnorna känns mest som att vi bara skickar bort dem och vi har inget riktigt hot i huvudspelet heller. Åh, snyggt passat! Åh, ett lamt skott! Och ni, än så länge har det sett hyggligt ut, men nu kommer Djurgården. Så det här kan ju snabbt förbytas i sorg. Check! Hitta Bärkroth, men rakt på Anestis. Tack för den! Farlig chans där, hitta in bakom. Nu då, Kjellov med bollen. Sigthorsson blir av med den. Hoppas att Vasiotin gör något dumt. Nej, det gör han inte. Han får fram bollen till Elias Andersson. Här blir nog en Djurgårdschans till slut ändå. Vi inte kan stoppa dem. Kan vi? Hamsik sparkar ner det till Tinac, men bollen går fram i alla fall. Hamsik får bollen. Erling Mark. Fint passningsspel. Eget straffområde känns ju alltid lite farligt, men vi löser uppgiften. Djurgården kommer igen. Vittrar den här gången. Vi vill ju vara starka på kanterna, men Djurgården känns ju vansinnigt besvärliga på kanterna också. Hyggligt skott från Radetinac, men lite av en TV-räddning från Anestis, va? Hörna, Andersson in, vi tar bort. Och Söder springer åt fel håll, men det löser sig ändå. Oj, vad gör vi där Anestis? Ser du inte den, eller? Elias Andersson skjuter, det är hårt att gå förbi muren, men det känns som att det går rakt på Anestis. Får vi se från en annan vinkel. Nej, men sluta. Den där måste du ju ta. Åh, den här kritiken mot målvakterna. Den var kanske befogad då. Djurgården leder utan att ha varit så vansinnigt mycket bättre än oss. Även om de haft sista 10 minuterna. Ganska tydligt i alla fall. Skyller till check. Nu kommer de igen. In med bollen. Radetinac. Anestis räddar den här gången. Ja, det var ju bra. Inte bara ha såpa under handskarna. Ändå 7,0 på Anestis, det känns ju orimligt med tanke på den missen. Ska han verkligen vara vår bästa spelare så här långt? Kan det vara chans för oss? Säb till Söder. Hamsik kan ha varit offside. Hittar in till Sigthorsson. Vågar inte säga något. Nej, det är inte offside. Det är 1-0. Hamsik. Ja, så var ju Sigthorsson som gjorde målet, men jag säger att det där är Hamsiks mål. Söder. Eriksson. Snygg lyftning. Hamsik, snett inåt bakåt till Sigthorsson. Jag älskar snett inåt bakåt passningar. Hamsik applåderar. Jag vet inte om han applåderar sig själv eller om han applåderar Sigthorsson. Antagligen lite av båda. Jag är så jävla bra och du är inte sämre än att du sätter dit den där när jag serverar dig sådär. Och en ensam bengal på läktaren. Den är ljusblå. Någon djurgårdare som har tänt på. Eller är det någon från oss kanske? Vi har nog också blåa bengaler. Jag är nöjd. Är det? Ja, men det är jag. Nu kör vi. Andra halvlek. Kom igen nu då. Halvtidsbyte för Djurgården. Banda in, Bärkroth ut.
Tempo mot tempo. Och tempo är ju där vi är svagare. Det var det som gjorde mig lite orolig inför den här matchen. Vi håller ihop bra. Hamsik levererar in. Kalle Johansson. Får inte bränna de där lägena. Värnblom har ingen strålande match. Så här kommer Djurgården. Lyfter in. Vi tar bort, men de behåller den. Inte sparkar ner. Bra. Anestis kanske har reparerat sig för den där missen. Jag vet inte. Eller så har han räddat det han ska rädda. Nicktennis bland Djurgårdarna. Vi är med på nicktennisen lite grann. Här kommer Aiesh. Har inte varit riktigt lika dominant som i de andra matcherna. Värnblom, Sigthorsson, Söder. Och vem går i djupet då? Ingen. Det spelar inte så stor roll om vi ska skicka bollen rakt i famnen på deras högerback. Vi får tillbaka den. Vems highlight ska det här bli egentligen? Hamsik. Sigthorsson! Kom igen nu då! Oh, han träffar stolpen. Och den gick nog nästan sönder. Det var ju stenhårt. Nu applåderar inte Marek Hamsik den här gången. Men han fortsätter att leverera. Den här gången på huvudet till Söder. Utan du är alldeles ensam. Du måste få in den där. Och det får han. Sigthorsson är där. Men Vasiotin bara sträcker sina stora labbar upp i skyn. Och bollen landar i hans famn. Men hörni, jag tycker att vi gör en bra match. Vi är ju inte alls borta. Vi gör en bra match. Vi pausar. 18 minuter kvar. Kommer ni ihåg att jag pratade om 4-4-1-1? Jag tror att det är dags för det nu. Det är dags för 4-4-1-1. Robin Söder har varit kass. Plockar av honom och vi plockar av Sigthorsson. Kör vi honom framåt. Om vi kör Simon Thern som en skugganfallare. Kan det här vara ett taktiskt genidrag? Vi får väl se. Centralt på fältet är Jakob Johansson trött och varnad. Så inkommer istället Alhassan Yusuf. 20 minuter kvar. Ett par förändringar. 4-4-1-1. Kan det vara lösningen på det här? Och till en hörna i alla fall. Ja, jag har svårt att tro att Paka ska vinna någon nickdueller. Så vi måste få till de där korta hörnorna. Jag försöker påminna mig själv att komma ihåg det efter matchen. Plockpotatis från Anestis. Var det offside också? Jag undrade vad han på med bollen där. Nu är Värnblom trött, men vi har inga byten kvar. Så är det. Det är bara att kämpa på. Kort variant. Oh, Erik Berg från långt håll. Den såg vi inte komma. 4-4-1-1 har inte varit någon braksuccé än så länge. Vi har knappt fått låna bollen. Men nu då? Hamsik vandrat in. Paka ut till Seb. Oj, oj, oj. Han dribblar och showar. Hamsik showar inte. Nej, kanske inte var så lätt att skjuta nu då. Kanske bättre att du passar bollen i fortsättningen. Bara för Djurgården. Inkommer den. Bort går den. Men faller vid Chilufyas fötter. Hamsik är där och tacklar. Han sliter. Han nickar. Han passar. Och Anestis räddar. Ja, men nu har han nog i alla fall samlat ihop till att han är plus minus noll i min bok igen. Inga långa höga bollar på Paka. Det funkar ju inte. Han är ju som en smurf. Är det offside? Nej, det är det inte. Oh, våran egen smurf. Han har gjort 2-1 och det är ju Hamsik att tacka för det här igen, tror jag, va? Hamsik, vilken genomskärare. Där löper den lilla smurfen. Och perfekt. Oh, han avslutar direkt och nu är det ju bara... Nu är det inte mycket tid kvar. Nu ska vi tajta till det här. Nu går vi ner. Så, nu ska vi se. Spelar vi en gris där. Ytterligare bollvinnande mittfältare. Yusuf, Värnblom och Thern centralt på fältet. Nu stänger vi det här. En minut kvar. Det är snart slut. Oh nej, nej, nej. Ta bort den här nu. Oh, Elliot. Och bort. Bara bort. Bara bort. 2-1 borta mot Djurgården. Och vi kanske är bättre än vad jag trodde. Inte på hybris nu. Inte på hybris redan i andra avsnittet.
Men där är matchen slut. Djurgården 1, IFK Göteborg 2 och vi ska spela Svenska Cupen-final. Malmö vi kommer få möta i slutet av maj, så det är långt kvar tills dess. Men det är bara 3 veckor kvar tills Allsvenskan börjar och vi börjar borta mot Degerfors. Jag tror faktiskt att de är lite bättre än vad du tror. När jag gjorde guide på Degerfors och guide på alla allsvenska lag så verkade de lite starkare än vad vi trodde när vi gick in i säsongen. Så vi får se upp. Jag kommer tillbaka för den matchen. Nu är det färdigt. Jag är helt färdig efter det här avsnittet. Vilken insats av grabbarna. 4-2 borta mot Örebro. Hemma mot Örebro. 2-1 borta mot Djurgården. Och vi är i Svenska Cupen-final. Vi kunde inte ha börjat bättre. Nu går tåget mot Europa. Tut tut!